Om du är på jakt efter en snabb och robust industriell router, då kan jag rekommendera Teltonikas RUT X09 som har både snabb 4G-uppkoppling och snabba nätverksportar. Häng med, ska jag berätta mer. RUT X09 från Teltonika är en väldigt robust router. Den tillverkar helt i aluminium och den har en snabb 4G-uppkoppling tack vare LTE kategori 6 som ger upp till 300 megabit per sekund. Om vi öppnar lådan, en snabb router som är tillverkad helt i aluminium. Och vi kan se här att den har en kylfläns på ovansidan och på undersidan för att avleda värme. Vi har gavlar som är i aluminium. Routern har 4 stycken nätverksportar och alla de är gigabitportar. I och med att routern erbjuder en snabb 4G-uppkoppling så kommer du också ha en snabb uppkoppling via nätverket. Den här routern är IP30-klassad och den kan då monteras i ganska tuffa miljöer. Den har dubbla SIM-kortsplatser, en primär och en sekundär operatör för automatisk överkoppling om man vill använda sig av 2 operatörer. Och här på framsidan så finns det också en smart SIM-kortsutpetare om man enkelt vill kunna ta ut SIM-korten eller resetta routern. På andra sidan har vi en USB-port, 2 stycken 4G-antenner och en GPS-antenn samt en skruv för jordning av routern. Den här routern kan monteras på din skena med hjälp av DIN-fästen som du får beställa till. I leveransen så medföljer förutom router ett nätaggregat för inkoppling i vägg. Vill du strömförsörja den här på ett annat sätt så kan du beställa olika typer av kablage för att montera i fordon eller för en befintlig strömmatning till exempel. Du får med en nätverkskabel, en GPS-antenn som är magnetisk och som har en kabel på sig som är ungefär 3 meter lång. Och dessutom så får du med 2 stycken 4G-antenner märkta Mobile. Det är det som ingår i leveransen. Den här routern är primärt en industriell router och den har alltså inte någon wifi-uppkoppling. Jag sa i början av filmen att det här är en snabb 4G-router och den erbjuder uppkoppling med hjälp av LTE kategori 6, vilket är ungefär 300 megabit per sekund under ideala förhållanden. Den här routern har dessutom en snabb 4-kärnig processor, det är en 717 MHz Cortex A7-processor. 256 MB flashminne och 256 MB DDR3 RAM. Och tack vare att den har en snabb processor och gott om minne så är det möjligt att använda den även i dataintensiva applikationer där mycket data behöver flyttas. Det här är en kraftfull router från Teltonika. Den är avsevärt mer avancerad än tidigare routrar från Teltonika i RUT 240 och 900-serien till exempel. Så RUT X09, mer information om den hittar du på vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 43 00.